Fick ju med din hand om det. Fucked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight. Fucked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight. Konstigt verkligheten blev helt plötsligt. Ja. Abrakadabra! Wow! Titta här! Wow! Bra! Du får buga nu. Tack så mycket! Kom, kom! Jaså? Vad tyckte ni var roligt då? Allting! Åh, gullig där! Tack så mycket! Ja, ni var en jättebra publik! Och Linnea, vilka? Vad, du kunde trolla fram massa trollstavar! Jag var så här, nej men nu får du sluta! Men du fortsatte ändå! Ja, det är imponerande. Imponerande. Vi gör så här, om alla ska hinna få så... Jag gör inga fler på armen, men ni får såna här jättegärna. Va? Ja, precis som jag vill ha. Jaha, vad bra.